Välkomna tillbaka. Styrkeskolan, Fyrklövern. Vår filmare idag skrattar åt mig. Han är inte van. Sune. Precis, Sune, vem kan det vara? Idag är vi med oss exet. Yes. Biceps. Bicepsmannen. Piken. Piken. The veins in our veins. Övning nummer ett. Stångkull med headset och stång. Yes. Och skillnaden är sätta stång mot för rak stång kan vi väl lämna direkt då för tittarna att man spar ganska mycket på armbåge under armar genom att så att säga få in armarna lite grann istället för att vrida ut dem så här och belasta den så kallade golf, tennis, golfarmbågen. Våra filmare skrattar än, det här är väldigt tufft att hålla sig bra. Men om att det här liksom illustrerar en stångkull i profil. Greppa stången, bak med axlarna. Precis, exakt. Väldigt viktigt att tänka på att man skjuter bak axel- och skuldpartiet. För att liksom låta biceps göra jobbet och jobba. Istället för att man skjuter fram axlarna och det blir liksom den här rörelsen. Och sen kommer man så. Och nu börjar jag göra en enkel kul, den här brutala vikten. Så ser vi det här. Om vi smygkikar lite under axeln. Oj. Ja. Vi ser hur bra hans biceps jobbar. Vi har noff-form på cirka 83-84 kilo. Vi har bicepsådra. Vi har en triceps som finns där. Precis, det som är viktigt när vi hör då, om du vänder dig fram mot kameramannen här. Är just det att bak med axlarna och liksom låta bicepsmuskeln jobba. Jajamän. Och kan vi säga att det är någon skillnad liksom vad som händer med bicepsmuskeln om man kör med Z-stång mot för bicep, eller mot för rak stång? Ingen jättestor skillnad. Precis. Och en liten annan vinkel kanske. En liten annan vinkel, men det är minimalt. Precis. Det är ju precis samma typ av utförande. Precis. Det är ganska mycket som vanligt som vi säger tycker och smak. Det börjar bli en rätt uttjatad grej. Så är det. Även om det här är långt så Tommy kommer inte att klippa till, det kommer bli volym. Ja. Så är det. Men finns det inte så mycket mer att säga om stångkull? Ja, lite grann. Här är kanske lite fel tekniker. Här är köra sömn kanske. Precis. Man gör. Exakt. Jucka och så hålla armbågarna helt still. Precis. Inte röra armbågarna, men här. Exakt. Här går ju om man vill köra tungt, extremt tungt. Men själva så man kan köra tungt också. Men sen kan man också säga att vill man liksom ta sig vidare om man nu vill göra tunga stångkullar så ett litet moment egentligen att man skjuter ifrån på de två sista seten. Är kanske liksom ett ganska nödvändig grej om man vill vidare. För ingen kan stå liksom och peta kulen och super extremt tunga vikter med axlarna bakåt och allt. Men försök gärna om ni tränar jäkligt tungt att hålla emot på vägen ner i den negativa fasen. Låta muskeln jobba där också. Och sen många som jobbar upp och så släpper man bara vikt. Boom, lights out. Vad säger du om det, Spune? Övning två. Yes. Mantelpuls, stående. Stående. Vi har tyvärr ingenting vi kan sitta på, så vi visar stående. Vi kör stående, men det är samma princip, stående och sittande. Så vi kör framifrån. Kör framifrån, absolut. Jag börjar pumpa lite grann. Vi börjar pumpa. Stående hantelkull är egentligen ganska likvärdig som kull med stång. Man ser att här Matte försöker att hålla sin arm ganska linjär med ryggen. Och varken komma bak vidare mycket så här eller komma fram så där. En viktig grej han gör är att han vrider ut hantlarna lite grann från kroppen så här. Han står inte så här som man säger många gör. Som juckande på julmarknaden i Jokkmokk. Precis. Utan, han låter, om du gör ett ordentligt sätt så att säga. Och han vrider ut hanteln lite grann och riktigt nyper till i toppläget och låter muskeln jobba. Bromsar i den negativa fasen. Jobbar upp en brutal peak, pita havsbad, beachvolley. Yes. Riktigt bra. Filmar skrattar som vanligt. Riktigt tuff session det här, filma. Men alltså den här övningen finns väl egentligen i så jävla mycket. Man kan ju köra bägge armarna samtidigt om man precis, vill. Och det man gör där är att man kanske spar lite på underarmen och slipper stå. Man ska göra många reps att man liksom står. Man får hålla väldigt länge. Exakt. Då kan man ju tillgå de gula. Jajamän. Övning nummer tre.
Hammer curls. Hammer curls. Hammer curls. Det är viktigt att bygga sig bättre. Precis. Hammer curls. Egentligen viktigt för att träffa lite grann här och ner här mot underarmen. Egentligen ingen vidare större belastning på den stora bicepsmuskeln. Eller okej, det är en belastning, men ingen extrem belastning som mot till exempel koncentrationskurl eller stången så. Och då har vi som två utförande vi tänkt peta på just hammer curl. Det första då. Det första är han som är rakt ut på. Precis. Ungefär som vanlig bicepscurl fast inte vrider upp. Precis, händerna. Exakt, exakt. Och det är liksom här mycket det kommer att jobba för det. Jajamän. Det är alternativ 1. Då kan jag visa den här sidan, säga filmen. Om man kör en hammer eller en vanlig. Och vi säger piken här. Ja. En patetisk bra pik. Bättre pik om man kör vanlig. Precis, precis. Och nu kör vi det andra alternativet. Här man kör med armen in mot kroppen. Precis. Där. Då får man lite mer på biceps. Och lite mer rumpmuskel. Exakt, exakt. Och just det med rumpmuskel kan ju vara viktigt för de som har förhållanden och får komma till mycket. De får ju sällan jobba med rumpmuskeln på samma sätt som de som är singlar. Exakt, det är viktigt. Förutom de som är riktigt duktiga ute i kroksvängen och på namn. Han måste klippa. Han måste klippa bort. Okej. Nej men alltså, hammer curl. Visa båda bara framifrån. Första andra alternativet. Eller, precis. Eller, rakt upp. Precis. Och, som du kan ju sätta ner hanterna. Vi kan säga en liten annan grej. Om du tar stången som du gör en vanlig curl. Precis. Det Matte har gjort här, ja, det är, nu står han liksom i utgångsposition för en vanlig curl. Det han då gör är att han switchar armarna, eller händerna, och vänder handflatorna in mot kroppen. Yes. Och utför en stångcurl ändå. Och det här kommer bli egentligen som en stångcurl, eller hammer curl fast med stång, ja. Ungefär. Man är lite mer låst så att säga, men faktiskt ganska skönt. Och det har vi också det att man inte behöver stå och hålla så länge. Så det är ett bra komplement. Yes. Riktigt bra. Så det var övning 3. Nästa ska ni snart få se. Vilket rim. Övning nummer 4. Koncentrationskurl med hantel. Ja, eller skottkurl. Eller skottkurl, precis. Ja, det är lite internationell av det. Jajamän, Norton. Yes. Om du utför en skottkurl ska vi se. Det som man gör här är att man liksom låser fast armbågen i ett läge där du egentligen inte kan flytta. Du sätter liksom kraften här och du kommer i stort sett enbart jobba med bicepsmuskeln. Det här är en suverän övning egentligen att avsluta passen med för att få det riktigt rätta nypet. Så om Sune kommer fram här och zoomar in så ska vi se hur riktigt bra Mattes biceps jobbar så att säga. När vi har att göra med en riktigt bra peak. Jag ska inte sticka under stolen. Men det här är en övning som koncentrerar kraften just i den berörda muskeln extremt bra. Oj, så fint. Ja. Finns det inte så mycket mer att säga? Nej, det är lite grepp att man inte ska börja. Nej, men precis. Att man liksom håller arslet där man sitter och inte liksom börjar jucka som någon jävla lustgården eller något. Jag vet inte. Jag går och juckar mycket om man vill. Pappa, vi är ingen peak. Exakt. Här kan man köra med rakstång också så att den är båda armbågarna och liksom jobba. Yes. Men hanter är nästan att föredra tycker jag. Oh, övning nummer 5. Biceps i cable cross. Biceps. Ja, vi vet inte på övningen helt men vi har valt att döpa till Arnold enligt vår filmare. Ska vi säga det? Och hur gör vi här då? Kör en Arnold. Kör någon. Bara som om du skulle spänna biceps. Exakt, exakt. Armbågarna ungefär i linje med, vad ska vi säga, lite nedanför öronen. Att du har dem i linje så här. Och inte att du, som man säger, liksom, gymmet, skjuter fram dem så här. Och står som en jävla fågelskrämma i potatislandet. Eller vad ska vi säga, att man liksom brider ut handen och låter bicepsmuskeln jobba. Ja, och inte låta bröstmuskeln. Nej, så precis. Man sträcker ut. Nu vet ju inte vi om de har liksom. Och sen går man med händerna mot, alltså mot öronen. Exakt, exakt. Och spänner. Och så bromsar upp. Och så sen in på nyförtid. Den här är ungefär som liksom. Ja, frontal biceps.
i kroppsbyggning eller i liksom posering på scen. Så det är en riktigt bra övning för att liksom lära sig sätta den posen lite grann också. Men här är en riktigt bra finishövning. Riktigt, riktigt tror jag. Finns egentligen inte så mycket sämre än här just nu när vi har sagt. Nej. Försök att jobba ut med biceps, kom upp med bröstet lite grann. Och inte någon här. Inte lasta för mycket för då blir det inte automatik att dra med bröstet. Men här måste vi det. Men här är sista övning. Så är det ju, men för vi ser en första övning. Men det andra vi kommer nu är styrke, skolan. Korrekt analys. Over and out. Biceps with the this X. This is the O. This is the M. The X.